Julia, vem var egentligen folkkärast i Sverige i september 2018? Och vem är vår nuvarande pappis? Är det mannen med smittande leende? Är det mannen med de glansiga äppelkinderna? Talmannen! Vi ska också ta reda på hur mycket makt han och politikerna har, tänker jag, idag. Det ska vi. Vi sitter i riksdagen med talmannen Andreas Norlén. Kan man säga att du är sista bossen i riksdagen? Jag vet inte riktigt vad det begreppet innebär. Är du Sveriges mäktigaste man? Det skulle jag nog inte säga. Talmannen bestämmer om hur riksdagsarbetet ska vara organiserat. Alltså vem som ska prata när, vilka debattregler vi ska ha, hur vi ska bereda ärenden. Men jag röstar inte i kammaren. Så jag är inte med och fattar beslut om lagstiftning och budget. Så i den meningen, om man pratar makt över Sveriges framtid, så är det ju ledamöterna som röstar i riksdagen och partierna som bestämmer vilka positioner de ska ha. Så är det ju de som sitter på den politiska makten över Sveriges framtid. Har ni smeknamn på varann? Talis? Nej. Nej. Alltså, ja, på högstadiet, ja, men inte i riksdagen. Nej. Sen har jag ju en uppgift till, nämligen att föreslå statsminister. Jag vet inte om ni har noterat att jag har hållit på lite med det under den här valperioden. Men det har tagit ganska mycket tid periodvis. Men det är inget som jag gör till vardags. Nej. Det har varit 100-årsjubileum för demokratin i riksdagen nu. Har demokratin alltid sett likadan ut? Det stämmer. Vi har firat hela den här mandatperioden, 2018-2022. 100 år sedan det demokratiska genombrottet. Och det stora genombrottet då var ju att också kvinnor skulle få rösta i riksdagsval. Vilket de fick för första gången i september 1921. Bra! Ser den likadan ut idag som för 100 år sedan? Nej, det är klart att det har hänt väldigt mycket. Sverige är ett helt annat land än Sverige var för 100 år sedan. Nu har vi ett modernt parlament med nästan balans mellan kvinnor och män. 47%, 46% kvinnor efter senaste valet. Och kvinnor på många ledande positioner. Vi har haft kvinnliga talmän, ministrar, riksdagsledamöter. Nu har vi en kvinnlig statsminister. Så det är självklart att kvinnor och män tillsammans ska dela på den politiska makten. Tack för att vi fick träffa dig. Herr talman. Tack så mycket för att ni kom. Vad roligt att ni var här. Ja, tack. Ja, hur kändes det äntligen att träffa våran pappis? Kan man säga att det kändes på något annat sätt än mäktigt? Ja, för mäktig, det var han. Är. Är. Fortsatt är. Fortsatt är. Ja, men skönt. Känns som att vi känner mig ännu mer upplyst nu. Pirrig. Självlysande som en jävla glödlampa. Ha? Ses. Tack för idag! Tack för idag. Du får jord, din sol, din himmel, dina ängder grön.